deras ansvar i att se ut i arbetslivet och hur stort ansvar har då Åbo Akademi eller universiteten överlag för att se till att de kurserna inte överlappar varandra. Så gör man då att så kan läsa de grejer man ska och sen börja jobba. Vi går in och kollar. Jag tycker att det är både studerandes och universitetets ansvar. Så att universiteten också gör det möjligt att på riktigt få att studerande får studierna att framskrida genom kursplanering och tidtabellplanering och stöd för studerande. När har du senast själv upplevt problemet att du inte kan gå på alla de kurser du vill för att de överlappar varandra? Just nu. Jag har tre kurser som går exakt samma föreläsningstid. Så det är lite problematiskt tidvis. Men vid Åbo Akademi så finns det nog också utan vidare så att man kan förbättra den här liksom smidigheten och liksom helt sådär hur man kursutbudena och när kurserna går och vilka dagar som eller hur det nu råkar säga att det alltid ska krocka och sån här, det är liksom helt sådär liksom systematiskt liksom organisering av kursutbuden och sån här. Ja, för det första så du måste ju själv kunna planera dina studier. För att universitetet är ändå en jätte så här, frivillig, eller det är frivilligt att vara här. Och det är ju upp till dig hur du klarar det. Men samtidigt tycker jag också att det är universitetets ansvar att se till att du kan bli klar inom den här vissa utsatta tiden. För att har du kurser som krockar med varandra så är det helt omöjligt att bli klar inom utsatt tid. Is it the students who should stop partying and start studying? Or is it the university who should be better at structuring things? Both of them, of course. Because if you're not aware of your life and what you want to do after you finish university, of course, university cannot make you go to a job or something like that. So there has to be some regulations from the university, but you always have to be aware of yourself or your self-development. What's the worst part in Finland? The worst part? Well, I don't know. You have to study a lot on yourself. You have to be like a self-taught student, very, very much. You have to, most of your work, not most of your work, but a very big part of your work has to be at home. You have to work after the courses a lot. Det är lärarna själv, men förstås, alltså, nu ska universitetet ha någonting, nu ska de ju bidra till det också. Det är lärarna själv förstås. Hur ofta har du reagerat på att de kurser som du vill gå, att de ordnas samtidigt så att du inte kan gå dem bara, du måste vänta sedan ett år för att du får det där? Inte så ofta, men ett par gånger. Oftast är det då att man inte väntar ett år utan man går den samtidigt och sitter inte på föreläsningar och sånt. Festas det för mycket? Nej, absolut. Du skulle vilja ha mera fester? Ja, varför inte? Det är också en motivator förstås att man håller sig. Ja, här kommer det fram att många önskar mera struktur i undervisningen. Jonas, varför är det så här? Varför är det så lite föreläsningar och så mycket eget ansvar på studenterna? Ja, alltså, jag kan mest jämföra med Sverige. Men där är det ju, det är lite annorlunda. För det första så tycker jag att läsåret här, en sån banal grej, är väldigt kort. Så att ofta så, man börjar lite sent på hösten och man slutar i slutet av april. Medan i Sverige så kör man två månader längre, så enbart en sån liten grej tror jag spelar stor roll. Det blir ofta att lärarna trycker ihop kurserna framåt jul, så att jag vet många studenter klagar på att det är tajt runt jul och i april, maj så är det ganska tomt. Ja. Det är en sån där. Du skriver här i ett blogginlägg att du jämför Åbo Akademis kvarter i början av maj med spökstad utanför Tjernobyl för att det rör sig så lite folk där. Menar du konkret här att man utnyttjar en väldigt liten del av året och också arbetsveckan egentligen? Ja, åtminstone av året. Men det här har jag tjatat om sedan första dagen jag kom till Finland och egentligen är det väl ingen som har hållit med mig hittills. Så att antingen något som jag missuppfattar eller så vill alla ha det så här. Att maj är liksom en mer eller mindre ledig månad. Ja, Thomas Wilhelmsson, vad svarar du konkret på det här? För att det är ju något samma med Helsingfors universitet. Det är svårt att bedöma hur det ser ut i akademin. Mm. Vi är ju på Helsingfors universitet nu fortgående.
krympt ner som nu börjar nog alla fakultetet kör med full fart från slutet av augusti till slutet av maj och trycker ju på att minska den här tomma perioden hela tiden. Men det är klart att traditionellt så slutar vi i slutet av april, men det är nog... Ja, men det här lag då till exempel föreläsningar är ofta placerade tisdag, onsdag, torsdag i huvudsak. Ska det alltid vara det är fel och det har vi också med olika metoder försökt råda bot på, bland annat med sådana med ekonomiska incentiv av den typen att institutionerna får betala mer för föreläsningssalarna mitt i veckan och mitt på dagen än på måndag och fredag. Men, och det har breddat på utbudet, men jag känner nog igen det här ändå, att man får nog pressa på för att få... Det är ett konkret exempel. Helt fullt. Teemu, vad vill du kommentera? Det var absolut med det här att semestrarna är på tok för lågorna fortfarande, tyckte jag också. I Helsingfors, det finns ingen orsak. Sen frågar du det här att varför det är så mycket studier på egen tid och varför det är så lite föreläsningar. Jag tror att det beror på det att pedagogik eller det att man lär uppskattas inte tillräckligt högt på våra högskolor. Våra föreläsare är forskare i första hand och många av dem verkar inte alls vilja ens föreläsa. Det finns såklart undantag som är riktigt duktiga på att föreläsa, men nivån varierar helt jättemycket på olika högskolor och olika individer. Och det tycker jag är ett av de största problemen inom högskolevärlden, att hur vi ska få finska föreläsare och forskare att också bli lärare. Varför är det så här? Det är inte tillräckligt attraktivt. Traditionen på forskningsuniversiteten har ju varit den, som du säger, att forskningsmeriterna har varit den främsta avancemangsgrunden och många kommer fram primärt för att forska, men vi håller på att se en kulturförändring där och vi har jobbat mycket för att bland annat instifta en lärarakademi vid Helsingfors universitet för att liksom premiera eliten bland lärarna. Det finns en bland unga lärare en klar förändring som vi har jobbat mycket på för att man ska inse att det är viktigt också att undervisa. Men traditionen ligger nog här och det här med hela utgångspunkten för Humboldtska universitetstanken att göra. Här är en tittare som riktar en konkret kommentar till dig, Thomas. Det var frågan om att mår din egen bonus dåligt om studerandena hänger länge vid Uni? Det är lätt att svara på. Jag får inga bonus. Jag har aldrig fått någon bonus och kommer aldrig få någon bonus. Ja, men då är den saken klar. Jonas, jag ska ta upp här nu från din bloggkommentar. Du skrev rätt fränt om den här bristen på intresse för att undervisa bland akademipersonalen. Du skriver då alla klassrum vid ÅA är alltid stängda. Kurshemsidor är belagda med lösenord, utvärderingar göms undan och nymodigheter. Vad har du fått för reaktioner på det här? Ja, det är lite blandat. En del håller jag med och andra håller inte riktigt med. Jag tycker ändå att det finns någonting i det där. Såklart lite hårdraget, men jag tycker ändå att det finns just det här med att lära. Där är vi lite tröga. Vi lär inte av varandra, utan jag skulle vilja ha att lärare samlas och tittar att okej, vad är det som funkar bra och vad är det som funkar dåligt. Och nu är det mer att en kurs eller en utbildning kan funka dåligt i 15 år utan att någon gör någonting åt det. Det är liksom i princip att professorn är galen men vid akademisk frihet. Så jag tycker inte att det argumentet är hållbart. Liksom. Jag tror det drabbar så många studenter. När är utbildningen dålig? Alltså på vilket sätt dålig? Ja, det är allt från att studenterna vantrivs till att de aldrig blir klara fast de jobbar hjärnet eller att föreläsningar ställs in. Eller... Mm. Varför görs ingen mer på det här? Att ja, jag tror att det har med gamla traditioner att göra. Man går inte in och pillar på vad som händer innanför klassrumsdörren och kurser som någon har varit så här studiecirklar eller någon form av så här mentoreringskurser och sånt här som kanske har varit det som du har gett mig mycket nu. Så att man skulle säga att det görs kanske bara inte
liksom någon större utsträckning, och det kan väl akademin fundera på liksom. Såklart. 9 av 10 funkar ju bra säkert, men det är de här bromsklossarna som är klostar. Precis, och det är mycket vid humanistiska fakulteten som de här rösterna är som studerande att få mer strukturerat också statsvetenskapliga. Och det här gäller ju mitt enbart Åbo Akademi, man kan ju tala allmänt om universitetsvärlden. Hur ska man ännu mer komma bort från riktigt traditionell katederundervisning? Vi har till exempel vår medicinska fakultet kör allt med problembaserad undervisning idag. Vi har övergått hela fakulteten till den modellen och det fungerar väldigt bra. Andra fakulteter jobbar med det. Så det finns nog en drive mot att komma bort. Och om 10 år hoppas jag att det finns några katederföreläsningar kvar på universiteten. När vi har en generation som är barna sen så här små att söka all kunskap vi hittar på Wikipedia eller någonstans annanstans. Så fungerar lite modell där liksom en lärare förutsätter därför vad han har för kunskap i sitt huvud till en student, utan vi behöver andra former av undervisning. Mm. Det kommer också. Belönas då undervisning tillräckligt mycket i jämförelse med hur mycket forskningsresultat belönas? Ja, som jag sa, vi har försökt utveckla vårt avancemangssystem så att man uttittar mycket noggrannare tidigare på också undervisningsmeriter. Vi har vår lärarakademi, vi försöker med olika metoder belöna goda lärare och på samma sätt som vi belönar goda forskare. Mm. Johan, när jag talade med dig här före programmet så sa du att åtminstone då det gäller dina studier inom folkloristik så efterlyser du inte ens mer strukturer. Att det är tillräckligt strukturerat med den här långa listan på litteratur som man ska. Nej. Vad menar du? Det inte det. Alltså, då har vi föreläsningar och nu är den liksom så strukturerad tycker jag. Alltså, innan man absolut får liksom, uppgifterna är färdiga. Liksom på första så står det vad vi ska göra. Första föreläsningen vi har på en kurs. Litteraturen är färdig. Liksom så här, de olika föreläsningarna är. Vad vi ska göra under dem. I någon mån lite så här, tas det upp liksom, och genomgång av vad som händer. Om det är liksom nedsida kopplat till så kan jag få liksom litteratur därifrån som det står att så, men till den här föreläsningstillfället ska jag läsa den här litteraturen. Så du håller inte alls med om de här kraven på mer struktur och mer läsordning, handledning? Alltså, man kan väl förstå att någon kanske upplever det som, jag har inte på det sättet upplevt att det på något sätt skulle vara ostrukturerat. Det har jag inte gjort. Alltså, så det står att jag ska läsa ett verk. Liksom under en kursomgång för att kunna skriva en bra uppsats så sitter jag väl hemma och läser det liksom så här, när jag är ledig på en om jag är ledig på en fredag som jag är. Mm. Vi sa här i början av programmet lite om den här rädslan för arbetslivet som många tycks uppleva och ett konkret exempel på det är studerande som alltså är färdiga, de har gjort sin gradu och sista tentamina men tar inte ut sitt avgångsbetyg och hela 500 var det visst som vid Helsingfors universitet ett år lägger ner att ta ut sina papper. Vad berättar det här om? Det berättar framförallt, alltså vi undersökte det här och vi kom till det hade 500 hängande. Det berättar framförallt om läget på arbetsmarknaden. Jag tror att en stor del av dem som inte tog ut sina papper och som inte hade något jobb och föredrog att vara inskrivna som studenter eller att registrera sig som arbetslösa. Yeah.